mörker och kyla så är ju vi svenskar otroligt sugna på att åka på semester och ha lite sol och värme. Och det finns en uppsjö av filmer som just visar det här fenomenet. Det kan ju bli lätt hysteriskt. En av de som är mest kända, det är ju att angöra en brygga. Och vi ska i 5 veckor framöver nu besöka platser från filmen och litteraturens värld. Och vi börjar med att angöra Ensamholmen. Jag har alltid haft en längtan till havet. Trots att jag är uppfödd på landet vid en älvstrand har jag ändå haft en dragning till skärgården. Vad kan det vara? Är det saltkråkan? Folk har ju så kul i skärgården. Håller skotet i spänn, ni starka, ni tysta. Bra angöra. Ja då. Fast det där med angöra en brygga, det är egentligen fel. För att angöra betyder egentligen bara att sikta in sig på. Men sen vi gjorde den här filmen så tror jag att det betyder att gå i land. Ja, ja det. Visst. Men det betyder man angör. Till exempel Lissabon, då vänder man nosen mot Lissabon och ska dit. Alltså okay. Eller man ser det kanske och sådär. Välkommen. Tack. Till sommaren är det 40 år sedan att angöra en brygga spelades in här på Högdunsen utanför Öregrund. Då rodde Hasse Alfredsson hit som den truliga herr Garbo som vägrade låna ut båten så att gästerna aldrig kom i land. Mycket är sig likt. Huset som svärmor bodde i finns kvar med samma ägare. Då som nu. Vad var det där huset låg? Var det här? Ja, där nere hade du din sjöbord. Ja, ja. Där stod och sköt med korven i stekpannan och det. Ja, ja. Den där var en liten radio. Din karaktär här, herr Garbo. Ja. Har du någon förebild för honom eller? Ja, du har delvis. Mm. Det var en gubbe som hette Joel. Jag talar inte om hans efternamn. Men han bodde uppe i Värsjön där jag bodde när jag var liten. Och han... Och så skulle vi skoja med honom. Så vi skrev ett brev till Esther Williams. Från Joel. Och så kom det. Det var ett kort med With Love from Esther Williams. Han fattade inte dugg alltså. Det var Evert och Nathalie. Han är ju konstig. Herr Garbo, han pratar ju så att man inte förstår honom. Han snackar sånt där rappakalja. Och så såldes filmen till Tyskland. Och de skulle dubba den. Och de förstod ju inte vad han sa. Så ringde de till oss och sa ju nej, det är inte meningen utan det är bara han improviserade låtsasdialog. Nej, men det kan man inte ha. Så att de skrev en egen dialog. Så den tyska versionen, där pratar han tyska. Nej, alltså, är det sant? Som är egna repliker som de hittar på. Och det lustiga att filmens namn heter Wenig Wind und viel Promille. Vilket betyder lite vind och mycket promille. Hette filmen på tyska. En del av idén uppstod när jag många år tidigare jobbade på tidningen Kvällsposten. Så ritade jag en tecknad serie i deras ungdomsbilaga. Det handlar om en man som går upp för en trappa och så går upp till någon som heter Olsson. Och så går han fel, det är fel Olsson och han går upp en trappa till. Och detta pågick i vecka efter vecka, han kom aldrig rätt och han bara gick in där trappan. Alltså. Det var hela idén. Och det pågick, jag vet inte hur många veckor, det var först när folk blev vansinniga, det hände ingenting. Och
Det var lite grann bakgrunden till att båten aldrig skulle komma i land alltså. Vad sa du? Jag längtar efter dig! Åh, älskling! Om du ändå vore här! Hos mig! Nu får jag prata. Ja, ja! Om en stund! Jag blev påminna om den konstigt nu i förrgår när jag åkte på tunnelbanan, så var det en tjej som gick ut som man inte såg. Jag satt och läste, släppt ner en liten papperslapp i min bok. Där jag såg när jag tittade och stod på papperslappen att angöra en brygga i den bästa film jag vet. Linn hette hon, och så hade hon ritat ett litet hjärta. Det var mycket rart, det blev jag glad för. Finns någon skönare konst här i livet än den att